Fisk från hav, floder, åar och sjöar har alltid varit betydelsefulla naturresurser för vårt land. Fisk är förknippat med kulturhistoria och samhällsutveckling på många olika sätt. Samhällen utefter vår långa kust och utefter sjöstränder lokaliserades dit där fisket var och är rikt. Under de stora svältperioderna i vår historia hade en stor del av befolkningen tillgång till fisk. Man höll sig vid liv och förblev frisk. Ofta tack vare tillgången på en basföda som vi idag betraktar som ett av de mest näringsfulländade livsmedel som naturen generöst producerar. I våra svenska vatten har vi upp till 250 olika arter. Varje art fördelad på ett flertal bestånd. Av dessa är det cirka 50 arter som kan räknas som vanliga konsumentfiskar. Och några av dem ska Ilona Miglavs på Svensk Fisk nu berätta om. Och den grupp av fiskar Ilona ska börja berätta för oss om är de platta fiskarna. Alldeles utmärkt matfisk. De är i stort sett anpassade för ett liv på botten. Och de flesta finns att hitta på västkusten. En del finns också på ostkusten. Hälleflundra ser vi här. Det är en stor fisk. Den kan bli upp till 350 kilo stor. Lever på djupt vatten, gärna ner till 2-2,5 tusen meter, men också uppe vid ytan. Som du ser har den en stor mun. Det är alltså en fisk som är riktigt rovfisk. Det här är en fisk som du inte kan äta hel. Sån stor stekpanna har du ju inte. Utan vi får skära den i filéer först. Då delar man den i mitten och sen så skär du fina kotletter. Naturligtvis om det blir en liten hälleflundra så får du hälleflundrafilé. Nästa fisk som också är relativt stor, det är piggvar. Och jag har tagit med två olika piggvarar. Den här mörka, den är vildfångad. Och den ljusa som ligger ovanför här, den är odlad. Man kan odla piggvar idag. Och att den har blivit så ljus, det beror på att den har legat i ett kar som har varit ljust. Och då färgar de sig efter botten, precis som de andra fiskarna. Den här piggvaren var ju ett väldigt vackert exemplar. Den finns i Östersjön också. I Östersjön så blir de gärna inte så stora. Rund som en tallrik med piggar på, då vet jag att det är en piggvar. När man känner över huden så har den riktigt stora knaggar på sig. På undersidan så är den vit och vacker. Piggvaren har en stor mun. Det är en typisk fiskätare. En riktig rovfisk. Blir den en lagom storlek kan man lägga den hel i pannan. Är det en större piggvar så måste man skära filéer eller till och med kotletter när den blir riktigt stor. Piggvaren kan bli upp till 25 kilo stor och då blir den en riktig bjässe. En släkting till piggvaren har vi här. Den heter slätvar och den är rund som en tallrik och så är den alldeles slät så den har inga piggar på sig. Rödtunga, det är en fisk som faktiskt har färg både på ovansidan men också på undersidan, där är den lite grå. Det här är en fisk som lever på ganska djupt vatten på en 100-150 meters djup och då gräver den sig ner i lera eller i lätt sand. Till hjälp har den lite stadiga fenor ut med båda sidorna här. Har en liten mun till skillnad från pigg och slätvaren och en liten mun som äter mask. Små kräfter och små mjukskaliga musslor. Vi kan se att det är nästan den enda som skiljer sig lite grann från de andra i färgen. Annars är de ju väldigt lika. Rödspätta är en av de vanligaste fiskarna. De känner nästan alla igen som har tittat lite på fisk. Och här har vi två stycken olika rödspätter. Den ena är mörk med mörka fläckar. Den andra är ljus med lite orangea fläckar. Och de här rödspättorna de kan faktiskt tänka sig till olika färger. Och om rödspättorna blir lite större, över ett kilo, så kallas de ofta för kungsflundra. Men det är ett restaurangnamn, så när du kommer till restaurang så kan du äta kungsflundra. Men vi som jobbar med fisk, vi säger fortfarande rödspätta. På rödspättan och många andra platta fiskar så har man här i analöppningen en vass tagg. Och särskilt rödspättan får man vara försiktig med när man hanterar, för annars kan man gärna sticka sig på den analtaggen som det heter. Nästa får bli en sandskädda. Och sandskäddan ser vi inte speciellt ofta, för det är en fisk som vi inte fiskar så mycket kommersiellt på. Däremot om man åker till Holland, då har de väldigt mycket sandskädda. Det är en fisk som
trivs extremt bra på sandbottnar utmed kusterna. En fisk som inte har speciella kännetecken, mer än att den är ganska ljust brun och så har den lite utstående ögon. Det här är en fisk som gärna ligger och gömmer sig i sanden. Och när man snorklar och badar på sandstränder så ser man ofta sådana här svira iväg som små dammmoln faktiskt. Här har vi sjötunga eller äkta tunga som den kallas, och det är en av våra dyraste matfiskar vanligen. Den kan man klappa med hårs på det här sättet, men man kan inte klappa mot hårs därför att de här fjällen ligger precis som taktegel på fisken. Kännetecknet, ja, det är faktiskt att den är liten, söt, har två små svarta ögon och dessutom den här svarta fläcken som är längst ut på bröstfenan. Den är ganska tydlig. Sjötungan känner man igen på att den är väldigt avlång i formen och dessutom är den alldeles mjuk under munnen. Under munnen sitter många, många små skäggtrådar som sjötungan använder sig av för att känna sig fram på botten. En liten märklig mun som liknar nästan en liten papegojmun som sitter på sned. Så kommer bergtunga, och bergtunga är en av mina favoriter för den är så söt. Och det här är en fisk som ligger ovanpå berget. Det ser jag för att den har en färg precis som berget har. Och dessutom har den mjuka, mjuka fenor som gör att den kan forma sig efter berget där den ligger. Den har två små svarta ögon också och har en pytteliten mun. Den sista av de platta fiskarna, det får bli denna. Det är en skrubbskädda. En av våra vanligaste fiskar runt om hela kusten. Den liknar väldigt mycket på rödspätta. Om jag håller en rödspätta vid sidan av så är den mycket, mycket lika. Man ser att det är en skrubba för att mitt på ryggen här så är det en liten rad med skrubbiga fjäll. Så det känns nästan som att ta på sandpapper. Blir inte så stora som rödspättorna, men är väldigt fin matfisk. De här fiskarna, de är ju runda. Rundfiskar från början när de föds, då ser de precis ut som de vanliga fiskarna. Så ska de bli platta så småningom. När de är 10-15 mm stora så har de ögonen på varje sida på det här sättet. Och då har de också en mun som precis som den här vittlingen öppnas på det här viset. Nu har någon bestämt att de här platta fiskarna ska bli platta och de har ju upptäckt att på botten är en bra plats att vara. Så därför har de bestämt att de ska lägga sig ner och då blir de inte platta så, utan de blir platta på det här viset. Lägger sig ner på sidan så, då får de en mun som öppnar sig på det här viset. Och det är ögat som nu hamnar ner i sanden, det börjar faktiskt vandra upp på ovansidan. Så därför blir en plattfisk väldigt sned i utseendet i ansiktet. Torsk är en fisk som vi ofta ser på våra matbord. Den ingår i en grupp fiskar som är rätt lika varandra. Och de är ganska lätta att känna igen. Och det är käckt om man lär sig vilka kännetecken som torskfiskarna har. För när man sen går i fiskdisken och ska handla fisk så kan man se, har den tre stycken mjuka fenor så är det en torskfisk. Och filéerna också liknar varann i hela den här torskgruppen. Så därför gör det ingenting om inte du har torsk, om det står torsk i receptet. Utan du kan ta någon av de andra torskfiskarna istället. Kännetecknet, tre mjuka fenor. En bröstfena på varje sida och en bukfena på varje sida. Den har också två stycken analfenor. Den här torsken har också ett långt skägg. Det skägget används både till att lukta och att känna med. Just den här torsken var ganska enfärgad, lite sandguldfärgad. Och den är också tvåfärgad, har en mörkare färg på ryggen och en ljusare färg på magen. Och det är för att det är bra kamouflage. Nu går vi vidare i torskgruppen och här kommer en som inte är så lat. Det är en sej. Och den här fisken har kännetecknet på torskfisk, tre stycken mjuka fenor. Den har också en lång
lång linje ut efter hela kroppen, en vit sidolinje. Och den sidolinjen, den används inte bara som pynt kan man tro, utan den används som ett tryckkänsligt organ. Så det här är faktiskt ett sinnesorgan som löper ut med hela fiskens längd. Säger hon en lite mindre mun. Det är en snabbsimmare, ganska lång och slank. Ytterligare en torskfisk med sina tre stycken mjuka fenor, lite större ögon, och den här koljan har ett kännetecken som man lätt kan se, nämligen den stora svarta fläcken mitt på ryggen. Och så har den en svart sidolinje. Koljan kan ofta vara lite röd om nosen och den har ett litet skägg, ett pyttelitet skägg som sitter på undersidan. Då vet jag att koljan är också en bottenfisk. Nästa torskfisk är en bleka, men den har ett annat namn. Den kallas ibland lyrtorsk också. Stora ögon, och till skillnad från torsken som har ett överbett så har den här blekan ett underbett. Och då kan jag lista ut att detta är en som lurar på ganska djupa vatten och tar sitt byte underifrån. Blekan har en sandguldfärg, kan vara väldigt vacker, särskilt när den är helt nyfiskad. Och den allra minsta gruppen i bland torskfiskarna får bli den här. Det är en vittling, liten och vit. Ytterligare en karaktär på vittlingen, det är den svarta fläcken som man finner vid bröstfenan där. Ser jag en liten vit fisk med den svarta fläcken så vet jag att det är en vittling. Och den har en brun sidolinje. Har också ett överbett, och ibland så kan man se några små tänder som faktiskt petar ut ur munnen på den. Den har nästan ett överbett med tänderna på utsidan. I de flesta fall slipper vi filea fisken. Det är redan gjort av proffs när vi får den i handen. Men ibland kan det finnas lite rester kvar som man behöver ta bort. När man har en stor torskfilé så vill man ju gärna göra den benfri, och då gäller det att lära sig var någonstans benen sitter. Här i mitten på torskfilén så sitter torskens revben. Det är alltså rester från revbena som är avskurna från ryggraden. De kallas för nålben. När det gäller laxen så tar man gärna och plockar ut dem med tång, men när det gäller torsken och andra fiskar som är lite mindre än laxen så tar man en vass kniv, sätter kniven ut med benranden och skär ända ute. Det är ju faktiskt så att man är så känslig i kniven så att de här bena känns väldigt tydligt om man sätter kniven i. Det här är ett sätt att få helt benfria torskfiléer som kallas för att byxa. Så här i den köttraden så ligger alla ben. Dessutom så ser jag att vid filéskärningen så har här kommit med lite granna från ryggraden. Därför så lägger jag gärna ett snitt på det här sättet så att jag får bort de små benbitarna. För det är inte så gott att få dem i munnen man äter. Den populära laxen trivs i strömmande vatten och fångas runt hela vår kust. Men även i många älvar och stora insjöar. Gruppen innefattar många arter, men det är inte så många vi ser i fiskdisken. Och vi börjar därför med den allra vanligaste. Och det är den här stora laxen. Detta är en atlantlax. Och jag kan säga att den största delen av laxen som vi äter i Sverige, den är faktiskt norskodlad. Och den här blir då tjock och fet och fin när den går i odlingen. Man känner igen laxen på att den har ofta en silverblank sida. Och det är en tillpassning till ett liv i öppet vatten. Det är alltså en kamouflagefärg för att kunna simma i havsvatten eller i insjövatten. Laxen har också karaktäristiska fenor. Mitt på ryggen så har den en mjuk fena. I och med att det är en odlad lax det här så är fenan inte riktigt utvecklad. Här bak har den laxens karaktäristiska fettfena. Riktigt vad man har, vad laxen har den till, det vet man inte. Men för oss så är det kännetecken på att det är en laxfisk. För att vara en sån stor fisk så har laxen en relativt liten mun.
Men det här är en typisk rovfisk. Nästa laxfisk, det blir faktiskt en vild lax. Och då ska vi se hur den skiljer sig från den odlade. Och det första vi kan se på att den här vilda laxen, den har en mer utvecklad ryggfena. Så här ska den gärna se ut. Vi kan också se att den är silverblank på sidorna, mörk på ryggen och stjärtfenan är väldigt vacker och hel. Den odlade laxen har ofta en lite mer avskavd stjärtfena. Ett vackert exemplar var det. En annan fisk som är väldigt, väldigt lika laxen och som man faktiskt kan undra ibland om det är en lax eller inte, det är den här och det är en öring. Den kommer också från Vänern och jag kan tydligt se på den att den är garnfångad, för det är synd, man ser garnmärkena över ryggen på det här sättet. Så den här har suttit i ett garn. Skillnaden mellan lax och öring är inte alltid så lätt att avgöra. Vi kan se att den har en mjuk fena. Öringen skiljer sig från laxen genom att den har en kraftigare stjärtspole. Så när jag tar om den så här så är det lite mer kraft jag måste lägga på att ta i spolen för att jag ska orka hålla den. Dessutom så kan vi tydligt se att öringen har mer prickar ut med sidan. Här går ju sidolinjen på fisken. Det är det där organet som känner av tryckförändringar i vattnet. Och under sidolinjen så har öringen mer kraftiga prickar, lite ovanför också. Och dessutom så har den faktiskt stora svarta fläckar just på gälllocket här. Den har ett något större mun än laxen också. Men de här kan ju para sig med varann, både lax och öring. Så därför så är hybriderna inte så lätta att känna igen. Bland våra laxfiskar så har vi också sådana som inte blir så jättestora. Och här har vi valt en sik. Och det är också en fisk som lever i våra stora sjöar men också ut med kusterna där det är lite brackvatten. Men den har en utpräglad liten mun. Så det här är en fisk som inte alltid är rovfisk, utan ibland så händer det faktiskt att vi har vissa sikarter som är planktonätare. Så de har en liten mun. En fisk som egentligen kommer från den amerikanska kontinenten men som nu mera lever i en del utav våra vattendrag i Sverige, framförallt när de är utsatta som sportfiskefisk i sjöar, det är den här lilla regnbågen. Och den kallas regnbåge eller regnbågslax. Det kan vara svårt att se att det är en regnbågslax, men den har en litet rosa strök mitt på sidan. Och just den här såg ut som en tjock liten julgris, och då ser vi att den är uppvuxen i fångenskap och har fått gott om mat att äta hela tiden. Den sista i våran laxfamilj, det är en röding. Och den här rödingen, den kommer också från en odling, annars är det en fisk som trivs i våra kallvattensjöar framförallt. Dessutom är kännetecken på röding att den har vita kanter på sina röda fenor. Karaktäristiskt är också de lite rosa fläckarna mitt på sidan. I vårt söta insjövatten finner man fiskar från både lax- och abborrfamiljen, men också en som är långväga släkt med torsk. Och om vi börjar med den stora gäddan, så är den alltid väldigt slämmig att ta i. Och den har faktiskt sitt slem för att kunna glida fram i vattnet. Dessutom är det så att de här fiskarna, de har slem för att skydda sig. För att om det sätter sig bakterier eller virus på skinnet, så tillverkar gäddan hela tiden nytt slem. Och då ramlar bakterierna av. Så käckt är det. Det här var en ganska lagom stor gädda, men visst hade det varit kul att få en sån på kroken. De här är ju garnfångade, de flesta av dem. Och gäddan känner nästan alla igen. Den har en lång och slank kropp. Bara en ryggfena och den sitter långt bak på, mot stjärten. Och dessutom så har den ett jättestort gap. Och det här är ju en känd rovfisk. Den har inte så många tänder, men i gengäld så är de väldigt vassa. Och den har faktiskt tänder på tungan, så om man sticker in fingret och känner, så känner man att tungan är full med tänder. Och uppe i gommen också, det gör att den kan vända fisk i munnen utan att tappa taget. Det är nästan som att ha en stålborste i munnen.
Gäddan ser man ganska tydligt har stora hål uppe på huvudet också. Det är speciella sinnesreceptorer som gör att den kan känna av trycket i vattnet. Det här är ju en luring, den står gärna i vassen och lurar och därför har den sån mörk färg på ryggen, lite prickig på kroppen, men det beror ju på var någonstans gäddan har varit. En djupvattensgädda är ofta lite klarare i färgerna, men sen som har stopplat vassen är lite mer grön och lite randig och prickig. Och nu kommer en fisk som man vanligen fångar vintertid. Det här är en lake och laken tycker jag ser nästan ut som ett stort grodyngel. Det är en fisk som det går ganska många historier om. Det ser ut som ett litet knytt och den är aktiv mycket på nätterna. Och därför så sätter folk den i förbindelse med troll och annat oknytt i vattnet. Laken är väldigt hal att ta i. Den har en grönsvart färg och det är tillpassat ett bottenliv. För den här syns inte när den ligger på botten. Och laken den fångar man mest på vintern men på djupare vatten på sommaren. Det är den fisken som hör till våra torskfiskar. Så långväga är det en torsksläkting. Men just nu ligger den i samma grupp som långa och lubb. Och nästa, det är en gös. Den har en vass fena som säger mig att det är en abborrgrupp. En vass fena, en mjuk fena och fenorna är lite prickiga. Därför är det ganska lätt att känna igen just gösen. Gösen kan man klappa väldigt lätt åt ena hållet, men om man drar åt andra hållet så